Nu är vi i Sverige efter en ganska strapatsrik hemfärd från våran båt i Karibien. Idag ska vi prata om kostnader. Våran båt har kostat oss hittills 3,14 miljoner kronor. Och vi ska inte bara prata om kostnader, vi ska också prata om vad det här betyder att kanske köpa sig loss mot en frihet, komma bort från stressen och ekorrhjulet och sätta de här kostnaderna lite i relationer till livet. Men såklart ska vi bryta ner de här kostnaderna också så ni får reda på vad exakt båten har kostat, vad det har kostat att utrusta den och vilken månadskostnad vi har när vi bor på båten. Så häng med så berättar vi om allt det idag. $10 miljoner. Är inte det lite lustigt ändå? Man kan tro att det var någon mening med det här. Men om vi delar upp kostnaderna i våra grupper som vi har tänkt oss och tittar på även specifika kostnader för varje komponenttyp så har ni dem här. Våran båt, den fick vi för ungefär 1,9 miljoner kronor. Det är väl varken mycket eller lite för en sån här stor båt, utan det beror väldigt mycket på ålder och skick. Och det kan gå ganska fort upp och ner beroende på om båten blir lite större eller lite mindre och är lite nyare eller lite äldre. Så vi var ju ändå ganska nöjda med båten som vi hittade. Den var i bra skick tyckte vi, så vi slog till även fast eurokursen var sällsynt dålig just där och då. Resterande mängden av de här 3,14 miljoner kronorna, 1,2 miljoner kronor, det var alltså den mängden prylar som vi behövde få på plats för att kunna uppnå maximal frihet då, och leva det livet som vi ändå hade planerat för under flera år. Tyvärr så hade vi underskattat budgeten lite grann. Det är inte så lätt när man sitter i tv-soffan att komma på alla små poster och de drar iväg. Det är rätt många saker som kostar en tusenlapp som man inte alls har tänkt på från början. Och på samma sätt så är det många saker som kostar mer än vad man hade trott från början. Och ibland så missar man även riktigt stora saker som vi snart ska komma till. Men vi tänkte nu försöka förklara varför vi tycker att det ändå har varit värt de här pengarna. Det är ju ganska mycket pengar för många, 3,14 miljoner kronor. Det vi har gjort nu är ju egentligen att vi har köpt oss frihet. Där vi är just nu, 1,5 år senare, så har vi en båt som kan ta oss vart vi vill på jorden. Vi kan vara ute och segla i princip hur länge som helst. Och det finns inte så mycket som begränsar oss längre. Men så har det inte alltid varit. När vi började i Grekland för ungefär 2 år sedan så var vi inte fria. Vi fick snabbt känna på vad det innebar att inte vara fri. Det var nämligen så här att vårat elsystem och framförallt då specifikt solpanelerna var underdimensionerade, så vi fick inte in den laddning som vi behövde. Och det här blev vi varse då i samband med att våran kyl helt plötsligt slutade fungera. När vi låg ute i våran favoritvik på Meganisi. Så det var bara att packa ihop, säga hejdå till kompisarna som vi precis hade träffat. Och tuffa tillbaks till Nidri och lägga sig vid pontonbryggan och stoppa in elkabeln i uttaget där och ladda batterierna. Och det slutade med att vi var tvungna att göra det här ungefär var tredje dag ungefär. Ja, det här gjorde ju då att vi kände oss ganska oroliga och illa till mods. Att vi blev så här begränsade, att vi fick liksom en navelsträng. Vi kunde liksom inte åka mer än ett par timmar åt något håll, för vi var tvungna att åka ett par timmar tillbaka sen, ganska så tätt inpå. Och speciellt retsamt var det då att vi hade ju 800 watt solpaneler som låg nere i styrbordsytan och väntade på att få monteras. Men eftersom att vi inte hade sittbrunnstaket på plats så hade vi liksom ingenting att skruva upp dem på. Och eftersom att det var ganska nära inpå så var det liksom inte någon läge att göra någon liksom temporär lösning heller. Så vi fick helt enkelt härda ut. Men det gjorde ju att vi verkligen förstår vikten nu av vad det är vi har. När vi satt hemma i soffan så hade vi ju totalt bortsett från att vi nog var tvungna att byta rigg.
Och det visar sig att många av dem vi pratar med, de var tvungna att byta rigg var 10:e år på grund av deras försäkringsbolag. Och eftersom att vi också kände att vi inte vill ha problem med det här senare, någonstans mitt ute i ingenstans, så insåg vi att vi måste nog byta rigg nu innan vi lämnar Grekland. Och det gjorde vi. Det var en ganska stor kostnad till slut. Vi tittade på flera alternativ och vi försökte verkligen få ner den kostnaden. Men det landade till sist på 195 000 kronor. Och då inkluderar det bara själva fakturan ifrån riggarna. Inte marinakostnader och annat och restaurangkostnader och sånt som liksom uppstår i samband med att man har en massa grejer att göra och inte har liksom tid och möjlighet att vara vad man vill. Utan man måste ligga där på plats. Först såg det till och med ut som att vi var tvungna att ligga i en specifik marina som tog 165 euro per dygn i en hel vecka. Och när det kommer till riggen då så är det såklart stora risker förknippat med att riggen inte håller. Antingen att den går sönder för att den är gammal och det har kommit någon spricka och det är liksom att det är slitagebrott då och att masten kommer ner. Eller att man hittar en dålig riggare som inte gör jobbet rätt. Så blir det väldigt stora konsekvenser. Som sagt, riggning, det vill de ha 195 000 kronor för. Men om man skulle få ett mastbrott och rippa segel och allting och dessutom vara tvungen att göra om en ny rigg och laga halva båten för att masten har slagit sönder skrovet ute till havs, så då tittar man på ganska många miljoner kronor. Så det är ju inte aktuellt, utan då får vi lov att ha lite förebyggande underhåll här. Och medan vi fortfarande låg i Grekland så var vi också tvungna att byta till ett nytt MMSI-nummer då, som är själva identifikationsnumret för VHF-radion och sådana saker, AIS och grejer. Så vi begav oss in till en marina i Lefkas och skulle få det här bytt. Få hjälp med det för att det var svårt. Det var, man måste ha speciell utrustning då. Vi kontaktade en marinelektronikexpert och han kröp ner i botten och började titta och kika runt. Och då började kostnaderna att stapla upp sig på varandra. Och det var inte bara som man kanske kan tro att det var lurendrejeri, utan de hittade en massa fel som vi inte visste om, som vi kände att vi faktiskt var tvungna att åtgärda till slut då. Och det var lika bra att passa på när han ändå var där. Att gå då ifrån ett par tusen kronor för att byta MMSI-nummer, så sprang det upp till närmare 50 000 kronor i olika komponenter som vi behövde byta till slut. För att våran båt skulle vara tillräckligt sjösäker då. Och kunna sända nödmeddelanden och kunna synas på AISen och hela den här biten då. Dessutom hade vi ett problem med autopiloten och de hittade massor med saker. Så det springer lätt iväg och det är väldigt, väldigt svårt att förutse sånt här från början då. Jag har åkt på en förkylning och jag är inte den enda i familjen som åkt på det. Vi alla har varit förkylda. Nils och Erik har haft feber och vi har lite luftvägsproblem och det är såklart en omställning för oss att vara i Sverige. Men för att citera Nils, som han sa för några dagar sedan, är att jag längtar tillbaks till båten för där är vi inte sjuka. Och jag nämner det för det har också med den här friheten att göra, att vad är det vi betalar för egentligen? Och det stämmer, vi har inte varit sjuka. Alltså någonting, vi har varit magsjuka en gång allihopa och det tror jag var liksom bara en otur. Men noll förkylning, noll feber, nästintill noll sjukdomar och vi mår otroligt bra. Så det här är också en faktor som jag vill lyfta i de här 3,14 miljonerna. Att vi har betalat för en frihet, men också en frihet som vi mår bra av, för vi är i varje fall nu mindre stressade, mindre pressade och vi har väldigt mycket tid för varandra och kan se till att vi gör saker som vi mår bra av. Men för att komma till då månadskostnaderna som jag vet att ni alla är nyfikna på, så summan för vad vi betalar en månad är 16 000 kronor. Det här varierar såklart från månad till månad, men jag har fört bok på alla våra kostnader 2 år tillbaks i tiden och månadskostnaderna var högre i början, för då hade vi, som Niklas var inne på, mer av de här marina kostnader, mer av restaurangbesök för att vi hade mer jobb på båten. Nu när vi är inne i en mer vardag så tycker vi att det kanske är mer relevant att visa de kostnaderna vi har idag. Så att det jag kommer gå igenom nu och som ni också ser här, våran månadskostnad,
det är baserat på det livet vi lever nu, när vi har fixat de mesta sakerna på båten och lever en liksom vanlig vardag. Och det som är värt att nämna om de här månadskostnaderna, jag skulle säga första posten som ni ser, det är ju marinakostnader på 1200 kronor i månaden. Den är ganska låg och det är bara så egentligen att vi ligger i marina när vi måste ligga i marina, när vi har någonting att fixa. Vi vill inte vara i marina annars. Visst, barnen kan tycka att det är lite skönt ibland att ligga i en marina för att lätt kunna springa av och lätt cykla eller så. Men det är inte så att vi har något behov av marinan annars. Vatten, el och allt sånt, det löser vi ju själva på båten. Så att vi har haft möjlighet att hålla ner den kostnaden. Vi är ju en familj som tycker att det är viktigt med mat, och dels för vad vi äter och får i oss, för det påverkar vår energi och hur vi mår. Men också att vi tycker att en del av att vara ute och resa och upptäcka världen är genom mat. Att få gå på olika restauranger, se hur man laga mat i det här landet och smaka olika delikatesser. Så vi lägger en hel del pengar på mat. Så det är ett medvetet beslut från vår sida att ungefär en gång i veckan gå ut och käka på restaurang. Så därav att vi har lite, jag ska inte säga höga kostnader, men ändå 3300 kronor på restaurangbesök. En annan post som är värd att gå in lite på och prata om tycker jag är försäkring. Inte för att den sticker ut i kostnad, utan för att det är någonting som är bra, och alltså jag vill resonera med er kring det. För vi har pratat ganska mycket om det internt, jag och Niklas, och vi får mycket frågor om det också. I början så var vi helförsäkrade på båten. Vi betalade ungefär 40 000 kronor per år för det i Medelhavet. Men när vi skulle bege oss över Atlanten så fanns det specifika krav från försäkringsbolagen, och det blir också en ganska ordentligare högre kostnad. Dels årskostnaden men också självrisken. I vårt fall så skulle årskostnaden bli 80 000 kronor per år och självrisken också vara 80 000. Och här kände vi att vi behöver liksom fundera på vad är nyttan av en försäkring, vad är risken med en försäkring, och är det liksom ekonomiskt hållbart för oss att betala så här mycket pengar, eller vill vi hellre vara vårt eget försäkringsbolag? Så vi har landat i att vi inte har den här heltäckande försäkringen på båten, utan vi har enbart ansvarsförsäkring. Så absolut, skulle båten sjunka, ja då står vi där och får inte tillbaks våra pengar, och det är väl surt. Men den risken är ganska liten, anser vi. Så vi har valt att göra så här. Men i försäkringsposten så är då det är ansvarsförsäkring, det är en olycksfallsförsäkring på oss alla, och det är också en livförsäkring som vi har. Så att det är väl en ganska låg post vad gäller försäkringar, men vi som sagt har resonerat att vi vill göra så här. Och här måste man ju fundera själv vad man vill göra, men det är ändå så att försäkringarna är premierna är ganska dyra och självrisken är ganska hög. Så att jag tycker alla ska fundera i alla fall en vända på hur man vill göra. Vi är en barnfamilj, så att en annan post jag vill diskutera lite är abonnemangskostnader. I vanliga fall, det är sånt som springer iväg. Vi har en mobiltelefon, både jag och Niklas, så vi har liksom ett abonnemang på det, och vi har ett abonnemang på vårt bredband på vår Starlink. Men utöver det så har vi inte så många andra abonnemang, utan vi kör en väderapp som kostar några 100 per år. Vi har Navionics navigationsapp som också kostar några 100-lappar per år, och sen har vi en pianoapp till barnen som de använder för att lära sig spela piano. Men utöver det så har vi inte så många mer abonnemang. Och vi behöver inte det heller, och det är också en kostnad som vi då kan hålla nere. Så med det sagt, så vi har ingen hög med räkningar på bordet varje månad, och det är ju för att vi är självförsörjande och också har hållit ner de här månadsutgifterna. Istället investerar vi i frihet, tid tillsammans, att bada och ha det härligt, och det kostar inte pengar. Vi spelar fotboll på stranden, vi umgås med vänner och vi har tid med varandra. Så att det är en skillnad i hur vi levde tidigare när vi hade hus, när räkningarna samlades på hög. Nu samlar vi minnen på hög istället, och som Niklas har varit inne på så är vi otroligt nöjda med att vi har lyckats skapa den här friheten äntligen, och vi ser fram emot så många härliga år vidare nu på båten, och vi hoppas verkligen att ni vill fortsätta följa med oss. För vår plan är nu att vi ska västerut, och vi ska så småningom i alla fall fortsätta. Så att ni får hemskt gärna gilla och kommentera och prenumerera på oss för att fortsätta vårt äventyr.
I nästa avsnitt så kommer vi prata lite om vår jolle och vårt val av jolle. Det har ju blivit lite som våran bil, vårt transportmedel som vi färdar oss vid. I och med att vi ligger mycket på svaj och inte har de här marina kostnaderna så använder vi jollen istället för att ta oss in till land och ta oss in till byn eller stranden eller rev eller vad det nu är vi ska någonstans. Så vi kommer prata en hel del om det. Så missa inte det. Det blir ett intressant avsnitt som kommer om en vecka nästa söndag. Ha det bra så länge!